Den här resan har gått i abborrens tecken egentligen. Vi har valt att åka till Danmark, möta upp med herr Savage Gear, Mats Grosell, the man himself. Yep, got one. Right there. Right on the bleak. This gate here you see, it only opens. Oh, am I gonna get perchified? I just got perched again. Ja, nu är vi iväg här igen på Glen Grant Fishing Experience. Den här gången så fiskar vi abborre och vi har faktiskt haft otroligt bra fiske. Jag har fått många fiskar runt kilot, några strax över kilot och sen en otrolig mängd. Där är det. My first fish ever was a perch, and I think that's one of the reasons I've stuck to this perch fishing. It's just so fun and versatile. This place right here is one of the more famous places for big perch. It's sometimes very crowded, and it gives a lot of pressure on the fish. And that's why I really like to fish here, because you get to test new techniques and find new ideas, small little details that can make a difference. The roach, the bait fish here, they migrate into this freshwater area here because they cannot handle as much salt when the temperature drops. Perch will follow these giant schools of roach in here, and it will just be mayhem. They will eat anything that just looks like a roach. In this place here, I believe my biggest one is 2,175 grams. But I've had quite a good handful over 2 kilos here. Hej, tjena! Kul att se dig. Välkommen. Tack. Egentligen skulle vi inte bara kommit hit och fiskat den kvällen heller, det var inte planerat. Men så vi ändå stod här och han har grejerna i bilen, alltid redo. Svider på sig vadarna, kommer ner. Hej grabbar, hej! Stora kramar och garvar lite. Ställer sig 15 meter bort, kastar ut. Ja, I got one, big one! Ja! Ett kast, han vevar 10 meter. Bang! Oj, big fish, big fish. Could somebody get the net? It's a big fish. Right there on the bleak. So I told them, first cast. I lost it. I lost it. I wasn't fast enough, but they're there. It's a good fish. It's a big one. Huh? That was a big fish. Ja, det är helt sjukt, men han är så jävla duktig sportfiskare, så är det bara. Abborrfisket har ju blivit enormt stort.
Och det har ju fullkomligt exploderat i Sverige och det har varit stort länge i Danmark. Kanske då för att det finns så mycket stora abborre här. Det är ett väldigt speciellt typ av fiske här. Mycket, väldigt, väldigt grunt fiske. Det är så häftigt att du bara kan sätta på dig brallor, skor, jackan, ta spöt, en jigg och bara gå ut och fiska. Och ha hur bra fiske som helst. Ja, det finns ju lite olika jiggtekniker. Nu fiskar vi väl... Ja, där satt den. Nu fiskar vi väldigt grunt, men... Här är en lite finare abborre. Nej, då ska man ju helst egentligen ha en hov. Men nu har inte jag det. För jag var så stressad att komma ut. Men det är en sån här fin fisk på en 700 gram kanske. Och där jiggade jag ju, trots att det är rätt grunt så fiskar jag med väldigt lätt skalle och sen jiggar jag upp den och sen släpper jag ner den. Jiggar upp den, släpper ner den. Då tog den här precis i droppet. Men sen när det är så här grunt så kan det också vara väldigt, väldigt effektivt att bara veva jiggen helt monotont bara om de jagar liksom. Och jag hade en riktigt coolt precis här, så kastade jag ut jiggen, höll upp han, vevan precis liksom nästan i ytan, så ser vi en plog komma bakom så här. Stor jävla abborre som jagar efter, men den missar den såklart. Men det är så jävla roligt fiska abborre. Det är så kul. Nu tar vi en till. Äntligen har vi kämpat för den här. Det har varit så otroligt svåra förhållanden idag. Men jag satt den. Kolla vilka vackra färger. Det är så fin. En fisk runt kilot ungefär. Nu ska vi ta större. Där är den alltså. Perch are kind of a funny fish because they turn on and they turn off. So there are certain conditions where you just can't catch them. And normally, if you have the full moon and the very, very high pressure, it tends to be that they're more difficult and more elusive to catch, and they tend to school up. Ja, så dag 2 när vi skulle ha en hel dag, morgon till kväll. Taggad av att det gick bra på kvällen innan. Med några kilos fiskar där och kände att det här, nu tar vi dem. Japp. Kom on ut! Drog vi av lite landfiskesträckor först. Ganska svårt fiske på morgonen. Kall morgon efter det är klart och stjärnklart ute. Kändes som att det kommit in en del fisk, men det var inte det här riktiga öset. Nej, nu håller vi på och försöker hitta huggvillig fisk. Det är hur mycket fisk som helst här, men de är inte riktigt sugna på att äta, verkar det som. Eller så har vi fel beten. Det kan ju vara att de är inriktade på liksom jättestor mört eller någonting, för det är väldigt mycket stor mört här. Men jag har testat att downsiza här nu ändå.
Vi har kört stora beten ett tag nu. Well, right here I'm using the 10.5 centimeter bleak paddle tail actually. They come in here to the big ones come in to feed on the roach. And we're just a little bit early still. We've seen the amount of roach that are in there, so that's what I'm trying to imitate. And 9 times out of 10 they will hit these bigger lures. And this is actually still a medium size. I could even go up to 13 centimeters here to sort out the bigger fish. But first, we gotta wait till we find the school. Ja, vi har fått ett tips nu. Det verkar som att fisken står utanför här. Så nu ska vi åka på det tipset. Vi har ju bara en båt tyvärr. Så att vi ska ringa de andra grabbarna här och bara överlägga lite. Så vi beslöt att sjösätta en båt och sen skicka ut ett team längre ut. Ut från hamnarna, ut mer till precis där lite söta vattnet möter saltvattnet och hitta några fickor där bakom några pirar som skulle förhoppningsvis ge fisk. Så jag och Fredrik fick ställa oss och köra landfiske medan Mats och Niklas åkte ut med båten och jagade fisk. Well, not deep in this normal perch fishing world, but deep in Strovilo world. Yeah, I'm on. Yep. Right here. Yep. Good job. Small jig? The normal one that I've been fishing. All day. Yeah. Here's the net. Beauty. Yeah, it's a decent fish. Nice fish. Mm. Wow, that's a good one. Kolla vilka vackra fiskar. Hej då. Härligt. Vad kul. Första kastet. På nya vatten. Vi pratade med Niklas tror jag efter en timme. Och han säger vi kommer närma oss 100. Och då förstod man att det fanns fisk som var huggvillig. Yep. Yeah. Fish. Good. Touchdown. Bang! Oh, right. Every cast now. Yep. Ah! Nice one. Yeah, it's a very nice one. Yeah! Beautiful fish. See? When they're on it, there's no hesitation. Just hit it. Probably love this perch fishing. Det var helt otroligt vad det nappade. Det nappade i varje kast. Fisk upp till strax över kilot då, som vi fick. Yep. Load. Yeah. Oh, look at that. It's so much fun. So much perch here. Right there, onto the bridge. Bättre eller? Yeah, it feels a little bit heavier actually. Oh, yes. Henke och Fredrik, de skulle ha en liten tävling från land då. Ja, de hade också ett riktigt roligt fiske från en pir. Tredje hugget. Det är viktigt det där. Det blev en liten match mellan mig och Fredrik. Jag älskar ju vigla upp och hetsa upp lite grann. Fint. Tack för den språngmarschen för en hov. En liten knubbis. Ni är bland de små. Vi börjar tjafsa på att det bara är 300 gram här. Då det fall på en lite bättre fisk här. Helvete! Vad hände med den? Ja, den gick in i skit. Den är... Åh! Oj ja! Det är ålderssträcker
leende där när man stönar när man går fram, eller hur? Ah. Bra Fredrik! Känns lite större. Så spöt nöjd så det kan det vara. Jag sköt den. Fan, bra gissat. 1050. Det är en 50. Det är gäddbågen. Så det är 50 som är grejen. Vad blir det överens? Fin fisk. På droppet. Missade först och tog den igen. Jag var precis utanför växtfältet. Får man bara ut jiggen utanför växtfältet. Hur stor var den? Tjockis. Nej, kan jag. Ja, jag vet inte. 8 hektokilot. Han både kom på knepet med rätt beten och var coolare där när jag hetsade upp mig lite. Så att det... jag fick en snöpligt abdikera där ändå. Fredrik fångade fina fiskar. Någon fisk över kilot. Min största fisk var precis kilot. Har vi nog film på när den släpper en meter ifrån. Jag skulle haft en hår bredvid kanske där. Så att jag fick både stryk i antal och i storlek från vårt landfiske. Här har du kardan. Jag känner mig besegrad av en skåning. Ja, vi har någon timme kvar så att... Ja, det var på håret. Jag så släppte en meter från land. Hade jag fått upp den, då hade det blivit jag försökte kniven på strupen. Jag försökte verkligen hämta håret. Ja, springa så fort jag kunde. Jag såg den när jag gick åt andra hållet. Precis innan vi skulle åka i land med båten så ville vi testa en litet hål som det var lite djupare, det var ett växtbälte som gick och sen brantade det ner till ungefär 3 meter. Där fick jag en riktigt vacker abborre. Ja, det är gott. Ja, yeah, nice one. Wow, nice fish. Better size in here. Yep. Oh, this is a heavy fish. Yeah, this is a heavy fish. This is the biggest one so far. You got the net right here. Where? Here. Oh, take him on this side. Yes. All right. Bättre fisk. Ja! Ooh, vad fint. That's a good one. That's a good one. Vi har ju haft faktiskt lite otur med vädret för att vi är i oktober och det har varit alltså, jag tror det var 21 grader varmt. Strålande sol, bleke och såklart i vattnet. Det är inte optimala förutsättningar. And it was right under the boat. Vi måste vara nöjda ändå. Jag tycker vi har lyckats riktigt bra med tanke på de förutsättningarna vi har haft. Vi har väl i alla fall fått en 200-250 abborrar eller någonting. Och minst 10 över kilot, så att det måste man vara nöjd med. Härligt! Grymt! Ja, som man ser här så nappar det på. Ja, det är roligt. Ja, det är kul nu när vi håller på och sammanställer resan här så nappar det hej vilt här. Ja, det är så roligt. Ja. Last minute fishing and they're on the run. Ska jag summera ihop det så hade jag hoppats kanske på en ännu större toppfisk. Men mängden fisk vi har fått och det roliga fisket vi har haft när det varit värsta rallyn hade jag aldrig kunnat tänkt att vi skulle kunna få här. Det är sånt vi får hemma vid egentligen. It's for the ocean, not for you.